lecę, lecę, bum i takie coś. Coś takiego powstało. Skoczysz to przecież. Jeszcze raz. Om jag fick mycket mer hade hälften varit nog. Nu drömmen då blir stor eller bara vara cool. Ett syster eller bror som förstod min passion. Och ingen vill ju spela igenom livet som en solo. Med dig för dig god jord. Till och med mina misstag var det dina ord som fick det ogjort. Jag lägger dig i protos. Skriver upp biten som en morot. Blir det hela jord. Här finns ingenting att klaga på. Vi bara jagar på. Låter vardagen gå. Inte runt i en bil. Vill ha kvalitet fin. Alla polare bredvid. Alla drömmer om ett liv. Men det är ett jävla driv. Man jobbar över tid. För lite bröd och vin. Så man blir röd och fin. Och vill hinna det jag loss innan allt är förbi. Jag älskar din stil. Jag bara älskar din stil. Jag älskar din stil. Bara älskar din stil. Som har funnits en dag ett. Våra stunder och allt som har varit. Jag vet vad jag har, det finns alltid vid vin. Jag älskar din stil. För det är allt för sällsynt. Morgon till kvällstid. Om jag har en hundring så får du 50. När jag höll på drunkna var du min räddning. Jag älskar din stil, yeah. Jag menar allt har en orsak. Det jag känner det är såklart. Det vi har, det vi byggt, det är en stor sak. Hey, du kan se mitt smil. Jag älskar din stil, yeah. Dobra.